Hej och varmt välkomna till en ny video. I dagens video är det så tänkte jag att ni skulle få vara med när jag börjar städa och göra rent kylskåpet. Vi får se om jag både tar kylskåpet och frysen. Börja med det. Men jag tänkte i alla fall börja med att städa ut kylskåpet. Sen får vi se hur mycket jag tar och hur mycket jag gör. Men det är tanken i alla fall. Och jag tänkte att ni skulle vara med, för jag vet att många tycker om att kolla på typ speed cleaning och tycker själv om det. Så att ja, varför inte vara med på det? Och medan jag städar och grejer så tänkte jag även börja lyssna på en ljudbok som heter Breven från EM. Det är nämligen så att nu i januari så ska jag och en bloggare i våran bokcirkel läsa den boken, och jag tänkte att jag börjar med att lyssna på boken och sen fortsätter med den fysiska boken. Så så här ser den ut. Så jag tänkte jag skulle lyssna på den nu medan jag städar kylskåpet. Så ja, nu får ni vara med. Då ska vi se. Jag tänker att vi börjar med den här längst ner här. I'm sorry about the mess. I'm really sorry. Jag tänker inte ljuga om att jag har världens snyggaste kylskåp. För det har jag inte. Men, så nu tänkte jag att jag börjar med att plocka ut sakerna. Det är ju som nytt igen här nere. Tänk att det är så hemskt. Alltså, menar jag verkligen hemskt innan. Men det känns så satisfying att det är typ helt vitt här nere. Så nu ska jag ställa tillbaka de sakerna som är kvar. För jag rensade lite också. Så ska jag väl fortsätta ta här uppe nu sen. Så ser det ut just nu. Går ganska bra och nu måste jag stänga kylskåpet. Någon som vet om man kan stänga av det här ljudet? Lyckats rensa en hel del. Så jag tänkte att jag skulle visa er hur det ser ut. Ja, jag vet att jag har en vodkaflaska där. Och nej, jag dricker inte den jättemycket. Men i alla fall, den är ganska full fortfarande. Men i alla fall, här har jag rensat nu. Ingenting, och det ser jättefint ut. Här har jag också rensat och torkat ut även här, men jag har även ställt tillbaka sakerna, men den hyllan är också uttorkad nu. Nu är det de två som är högst upp kvar, och de tänker jag nog tyvärr vänta med. Men jag har även en låda här som skulle behöva torkas ut innan jag kan ställa tillbaka den här. Så då tänkte jag även passa på och
torka rent den nu innan jag släpper tillbaka den. Så jag är helt klart nöjd med att jag har äntligen börjat göra rent kylskåpet. Som sagt, det här är ett projekt som man absolut kan göra under en pandemi till exempel. Eller, ja, faktiskt. Är det pandemi man ska hålla sig hemma, då kan man börja med sånt här. Så, ja. Nu fortsätter vi. Så, hörni. Nu har jag diskat den där lådan som står här på golvet. Nu står den och torkar medans... Så, men jag känner mig ändå rätt nöjd med hur det blev inne i kylskåpet. Jag är ju inte klar, men det känns som att jag har kommit en hel del bit på väg. Och ja, i helgen så kommer pojkvännen, så då får han hjälpa mig att ta där uppe. Jag skulle ju absolut kunna ta ner sakerna och så, men det känns lättare om vi är två som gör det. Men det känns ändå skönt för mig att jag har börjat med det, för att ja, om jag nu är hemma om dagarna så kan man ju alltid göra någonting, och faktiskt det är så satisfying att liksom hålla på och rensa och sådär. Så att jag borde helt klart bli bättre på att städa ur kylskåpet. Men det är ju inget så här jättekul. Jag har i alla fall stått och lyssnat på boken en stund nu medan jag har hållit på och rensat. Och boken är ju en feel good, men jag tycker boken verkar så himla bra. Alltså jag är ju ingen person som gillar feel good. Jag lyssnar inte på så mycket på feel good eller läser ens feel good böcker, men den här boken som jag håller på att lyssna på, det verkar jättebra. Så ja. Och medan jag har städat kylskåpet så snöar det. Eller det snöar inte. Men det är ju en hel del snö där ute. Så. Mm. Har ni det vitt också där ute? Men som sagt, kul att ni ville vara med nu när jag stod och rensade kylskåpet lite grann. Hoppas ni tyckte att det var kul att vara med. Nu ska jag faktiskt ta och vila en stund. Men jag känner mig så glad och stolt över mig själv att jag faktiskt tog tag i det. Så tack för att ni ville vara med i den här videon. Lämna en kommentar om ni brukar vara duktiga på att städa ur kylskåpet. Eller hur ofta ska man göra det ens? Berätta det i kommentarerna. Så glöm inte att gilla och prenumerera på min kanal. Det skulle göra mig så himla glad och skulle verkligen uppskatta det. Så ses vi snart i en ny video. Hejdå!